allihopa! Nu kommer en unboxing glasbox som ni har väntat efter. Eller jag har i alla fall väntat efter det. Och som vanligt så är det en giveaway när jag gör en sån här unboxing video. Så vänta till slutet om ni vill vara med i den. Här är i alla fall glasboxen. Vi börjar. Jag ser en roll-on och det är något jag behövde köpa. Så det var ju bra. Sen har vi en moisturizing peeling. Peeling från spanska. What? Åh, Oral-B. Det är typ världens bästa tandkräm. Jag älskar det. Vi har en som smakar, jag vet inte om alla smakar det, men vi har i alla fall en som smakar sån här tuggummin, så här jänka tuggummin, om ni vet vad det är. Det fanns. Det här är 3D White Luxe Pearl Shine. De brukar vara jättedyra. Jag tror vi köper våran för typ 64 spänn liksom, man bara, för en tandkräm. Really? Vi ska se ny tandkräm från Oral-B som tar bort upp till 90% ytliga missfärgningar på en vecka. What? Skydda mot både karies och syrangrepp. Syrangrepp. Och innehåller äkta pärlextrakt som ger dig ett pärlvitt leende. Oh. Sist gång fick jag mascara från, eller inte sist gång, jag kommer inte ihåg. Men jag har i alla fall fått en mascara. Och nu är det en eyeliner. You're so fine, står det på. Och waterproof liquid eyeliner. Oj, var det glitter i den här? Ja, det var det. Nej, vad cool. Det var ju skitsnyggt ju. Det är glitter i den här. Sen den är svart och så är det glitter i. Jag vet inte om ni ser. Jag har massa grejer på min hand just nu, men... Med en tunn borste ger denna eyeliner dig alla förutsättningar att skapa snygga linjer för dramatiska kattögon. Formulan torkar fort och håller hela dagen. Utan att kladda. All eyes on you, gorgeous. Men nu ska vi se. Sista grejen, det är från Makeup Store. Och det här är ett lipstick. Slim lipstick. Jag tänkte nästan det, för den var jättesmal. Den ser, oh, ett rött också. Vad coolt. Jag har faktiskt aldrig provat Makeup Stores läppstift. Så det ska bli jättekul att prova. Och det här var så liksom, det var så smalt och bra. Vi ska se vad det står om det. Månadens box täcks av... Aha, 300 läppstift från Makeup Store. Och därför får du också testa ett i din box. Makeup Stores läppstift finns i flera olika nyanser och konsistenser för alla önskemål och tillfällen. Aha, så det är alla de här läppstifterna är från Makeup Store. Så det var allt jag hade i min glossy box. Jag blev hur nöjd som helst. Och för att sluta den här videon på bästa sätt som vanligt så ska jag avsluta med att lotta ut en glossy box vinnare. Och reglerna denna månaden är att ni ska gilla videon och skriva varför just du ska vinna denna glossy box. Jag som vanligt brukar alltid lägga ut på min Instagram om det som har vunnit. Men för er som, alltså alla har inte Instagram, men jag lägger ut ändå på Instagram. Och så om vinnaren kanske inte har Instagram så kontaktar jag den personen på ett annat sätt. Men jag lägger allt ute på Instagram så ni som är med i tävlingen vet också när den avslutats och sådär ja. Men i alla fall, det är en vecka på er ungefär. Och ni ska gilla videon och skriva varför just ni ska vinna den här glossyboxen. Så hoppas verkligen ni gillar videon, så ses vi i nästa. Ha det gött, hej!